Tjena, helgar. Nu sitter jag här med Samsung Galaxy 5. En av Samsungs enklaste Android-lurar. Den har faktiskt ändå ganska mycket i telefonen tycker jag. Den har tre startsidor som man kan scrolla här. Och här kan man då lägga sina genvägar, widgets, applikationer. Och det är väldigt smidigt för du klickar bara så. Och sen kan du bara lägga till exempel kalendern. Så kommer den upp där. Den har även en 2-megapixel-kamera. Och sen har den även en 3,5 mm plugg. Så att det är bara att köra sina egna lurar. Så det är jäkligt schysst. Sen när man kollar, som jag tyckte var lite häftigt. Är om man till exempel ska smsa. Så har de en speciell grej här som heter alltså handwriting full screen, alltså man kan till exempel skriva en bokstav och sen kommer den upp automatiskt här, så du kan handskriva istället för att du sitter och gör den vanliga sms-funktionen då. Den har även VLAN och du kan ha upp till 16 GB minne i den och det är micro SD-kort. Ja, det var egentligen det man kan säga överlag över den här telefonen. En riktigt schysst Android-lur för väldigt bra pris. Ha det bra! Hej!